tiempo. Long, long, long pot. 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 Utomlands. Nu är vi utomlands, sa Mattias. Vi är i Sölvesborg. Blekinge. Kolla här förresten, Ojen. Ojen har vi hämtat. Sölvesborg. Har vi glömt själv? Ojen är här bak. Ett jävla schabrak. Vi fick en spindel med oss också. Var fan skulle vi? Ja, vi är i Blekinge. Vad fan gör ni där? Vad sa du? Vad fan gör ni där? Vi ska till Stockholm istället. Nu är vi på väg hem till Malmö igen. Ja, nu har vi varit och ätit ett riktigt skrovmål. Restaurang Sölvesborg. Nej, restaurang Rundellen faktiskt. Inte Rundellen, jo. Rundella. Nej, Rundella. Ja. Rundella. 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 R-U-N-D-E-L-L-A. Är det med i ditt alfabet också? Rundella. Ja, skitsamma. Anledningen till att restaurangen heter som gör är för att den ligger vid Sölvesborgs första rundell. Vilket var jävligt stort på den tiden. På, det bedrog sig. På 40-talet eller någon gång. Det var ju för fan 97. 97. 12 år sedan. 12 jag år vet. Sedan. Fan. Alltså det skulle inte kunna vara omöjligt. Sitta och stå och titta på detta. Vad fan sitter här en jävla som min hemstad. Nej, det är inte hemstad. Nej, vi är jävliga där nere i söder. Hela tanken gör mig trött. Hela tanken av kaffe gör mig trött. Bara sitta där med skeden och röra runt. Alltså det är... Ja men det är hårt liksom, det är det. Det blir lite av en arbetsskada. Det blir en arbetsskada längre. Välkommen till Skåne, vi har det bra, så ska det vara. Vi fick faktiskt ett tips från Stoffe. Tips? Malmös godaste falafel finns tydligen vid Rosengård. Ja, till fan det. Men då måste vi fixa en sak innan vi kan komma dit här. Ja, visum. Nästan. Mat. Jag vill ha en dansk bölse så jag kan flabba. Det är 5 kilometer kvar. Halvvägs. Vattenskyddsområde. Hörby norr. Södra Rörum. Här har vi skog och där har vi skog och där har vi skog. I vilken fiskning är det hitvis silfibir? Vill du veta en rolig sak? Ja, hoppas den är rolig annars. Ja. Eller en väldigt fin sak faktiskt. Ja. Idag när jag gick och la mig så märkte jag att morgonsolen är inte alls röd, den är guld. Ja, morgonsolen har guld i mun, jag vet. Nej, men det är helt konstigt för att varför... Nej, fan jag orkar inte att filosofiska...